Tjena, det är Ampus här igen och välkomna till Spore, del någonting. Den här videon hade jag inte tänkt att köra med facecam bara för jag orkar inte sätta igång den helt enkelt. Och det är endast idag. Det är bara att jag är så himla trött just nu så jag vet inte. Och så ser jag så himla ful ut med. Men i alla fall. Jag var tvungen att... För, ni ser den här. Den är fortfarande kvar. Och enda sättet att få bort den, eller alltså typ få bort ljudet, det var att stänga av alla ljudeffekter här inne. Vänta, ska jag kolla. Här. Så nu ni hör att den fortfarande är där, men jag drar ner den. Så det är lite synd, för då kommer alla andra effekter typ som när jag åker och allting som kommer åka bort. Men jag har ju i alla fall musiken kvar. Och det är ju huvudsaken. Så ja, då fortsätter vi. Var var vi någonstans nu? Det vet jag inte riktigt, men... Det ska vi ta reda på. Här är som något uppdrag åt mig kanske. Så, det är ju jag som bor här, men ja, i alla fall. Och rydda. Come on! Ja, här. Låter grymt. Bra, bara acceptera. Skit i vad det är, bara jag får uppdraget. Eliminera de smittade medborgarna. Ännu mer eliminering. Jag gillar inte att döda folk. De blir inte så glada på mig. De här är ändå vänner till mig liksom. Så det är inte så kul då. Men man måste göra det som måste göras. Okej, vad har vi? Ja, det var bara att det var någon musik. Jag tänkte, ljudeffekter. Jag har inga ljudeffekter på. Så. Det ligger krydda. Shit, förlåt. Nej, jag tror inte jag dödade rätt. Shit alltså, nu är de arga på mig. Nu är de inte glada på mig. Jag drar hit. Här finns säkert någon. Eller? Finns det ingen mer här? Nej, okej. Okej. Här fanns det mycket. Nej, vad är alla egentligen? De är så döda. Här borta. Nej. Men var är ni någonstans? Här kanske. Alltså jag fattar inte, jag... Vad har Adam på verkligen? Ja, det har jag. Då borde de komma upp här någonstans. Inga här borta. Nej. Inga här borta. Borta. Jag vet inte. Jag kan ju testa åka tillbaka till lite. Jag började ifall det var några flera. Ja, men det var ju fler ju. Bara att jag inte hade zoomat in tillräckligt. Finns det inga fler här? Finns det inga fler här? Alltså jag lovar, snart kommer jag bli ovänner med de här bara för det här. Så synd att man måste göra sådana uppdrag egentligen. Jag tycker det är synd för de blir liksom, de blir ovänner. Mot en. Okej, nu skyndar vi oss här. Mätaren har inte gått ner än, så... Förhoppningsvis så tar de lite sånt allvarligt. Förutom att jag kommer ner och dödar dess befolkning, men... Det är inte så farligt. Det är inte så farligt. Hit bort kanske. Fast här har jag redan varit, va? Ja, jag har nog redan varit här, tror jag. Ja, jag har redan varit här. Du? Okej. Okay. Stör att den här musiken är i bakgrunden också. Som bara... Labbits. Lag. Där. Okej. Okay. Där. Så, nu är jag färdig. Nu drar vi härifrån. Nej, det var Flitt-imperiet. Goblet-imperiet. Shit, de har blivit mycket mindre vän med mig nu. Det är inte bra alltså. Ja. Jag har färdigt uppdraget innan. Det ledde till allt för att kasta så fler slutresultat. Eller jag vet inte. Okej. Tjena. Den här uppgiften var grym. Jag visste att du var rätt orolig för jobbet. Okej. Något jag ska sälja eller köpa det. Ja. Enkel lasertum med lite energiladdning vill jag gärna köpa och använda. Tycker jag. Men jag ska se om jag åker in hit. Vänta. Om jag åker in hit. Så. För här har de ändå... Nej, de vill nog inte ha min krydda. Nej, det vill de förmodligen inte. Eftersom jag har krydda. Oj, shit, vad billigt det var här. Vad billigt det var här inne. Men då köper vi här naturligtvis typ liten energiladdning eller enkelt laxutrymme.
att hallå, jag köper det. En skärladdning va? Tycker det är lite nödvändigare just nu va? Jag utforskar imperiet lite va? Med min energi. Ja. Nej men, de kanske har något uppdrag här med. Ska se. Typ här. Hallå på dig du. Ja visst, det fixar jag. Jag vet inte vad det var. Hämta ett djur, Morsval. Från planeten Gladi. Det fixar vi. Det fixar vi. Här eller? Nej, inte alls här. Vad fuktade jag hit för? Kanske för att det var pilar som lärde hitåt. Där. Men det är ju Rosa Imperiet ju. Ska jag hämta djur från dina vänner? Det låter ju inte rätt. Det känns lite underligt ändå att spela spår utan facecam, jag vet inte. Jag är så van vid att använda det på spår, så... Allting blir helt konstigt nu. Kan du kanske hitta djuret också? Vad heter djuret? Morsval heter djuret. Jag vet inte. Jag bara kollar och letar efter ett djur. Verkar inte finnas något... Här! Vänta. Åker närmare där kanske. Där borta är det djur, vänta. Eller? Här! Oj, shit. Jag skulle scanna först. Där! Headshot! What? Det låter nästan som någon som har skapat den där liksom typ. Som inte är från Maxis. Maxis är by the way de som har gjort spår. Fan ni undrar. Men jag vet inte varför ni skulle vilja veta det just nu. Men förlåt. Kanske inte så smart det där, men... Där. Scanna bättre. Där. Men det är ju samma ju. Ska hitta några andra. De här kanske. Vi ser. Där. Sillig. Nu är det bara ett djur kvar. Det måste ju vara den. Här. Här borta. Nu ska vi se. Där. Morsval. Där är de. Morsval. Oh shit. Inte så många skulle jag ta. Oh ja. Oh shit. Vänta. Jag är ju fullt här. Vi kan ta bort lite träd. Jag behöver inte dem just nu. Så. Perfekt. Så, nu har vi en morsmal. Morsval heter den visst. Men skitsamma. Så där, ja. Då var det klart. Var skulle jag dra med den nu då? Dit bort. Ända dit bort. Seems legit. Hej. Inte där. Här kanske. Här, nu ska vi se. Ah, 22 500. Inte så mycket som jag har hoppats på, men ja, det får duga. Jag ska dra och se om jag kan sälja mig kredit. Åh, nu fick jag någonting. Belöning. Missionist 2. Meteorregn, medelhög energiladdning. Reparationspaket, förverkeri och listorm. Väldigt bra, väldigt bra. Här borde jag kunna sälja mig kredit, för de är ändå gula här. Så... Där, nu ska vi se. Okej. Nähe. Alltså, nästan så är jag sugen på att köpa förverkerierna, men... Nej, skitsamma. Inte värt det. Eller? Nej, men... Här är de gröna. Här borde man kunna sälja. Annars vore det nästan synd, alltså. Annars vore det nästan synd. Ja, här vill de ge lite för det. Tänkte jag det. Okej. Jag kanske borde åka och samla upp lite mer kryddor, kanske. För jag har ju ändå... Ganska stora mängder kryddor här. Två stycken hade de här. Jag borde kunna... Nej. Här. Får se nu. Vad är min koloni någonstans? Jag tänkte om jag kunde utveckla den lite kanske. Den är lite outvecklad just nu. Var är den? Där är den. Nu ska vi se. Här. Okej. Okay. Hur mycket kan jag utveckla i den då? Okej, vi skulle kunna lägga till typ en rolig fabrik här. För de är inte så glada i den här stan. Det har vi nästan sett. Typ. Där, nu ska vi se. Så. Och hus vill jag ha med. Men det har jag inte råd med. Hur kan jag inte ha råd med hus? Det är ganska standard ändå. Att ha hus i en stad. Plus 12 per timme. Shit, alltså det är skitlite. Ja.
ja, men det gör inget. Det gör inget. Men jag borde nästan köpa lite sån här. Men du, jag måste kolla här. Hur mycket, hur är T-värdet på den här? Jag ska kolla det. Okej, okay, jag måste upp lite då. Har jag det? Nej, det är slut på atmosfärgeneratorn. Ah, ja. Jag kan komma tillbaka senare. Det är inte så viktigt just nu kanske. Men de har ju kryddat till här ju. Det går ändå rätt fort nu ändå. Så. Nu ska vi se. Hemma och morsta man kryddar. Det tycker jag nästan att de borde ha. En krydda. Hur kan hem bara ha en krydda? Jag fattar inte. De borde tillverka skitsnabbt ju. Ah, ja. Vad var det de köpte kryddan så bra här? Här var det. Haha, det var det. Nu ska vi se. Men vad är det med dig då? Dina handlingar har gjort det här populära och snabbt, Erik. Jag inledde kommunikationer och använde diplomatiska färdigheter för att föreslå en allians med dem. Nej, men... Okej, okay. Och hur gör man det då? Här. Vårt folk skulle lyckas bättre om vi arbetade tillsammans. Agreed. Du är den passande allierad. Vi accepterar med nöje. Okej. Okay. Vad innebär det vet jag inte riktigt, men det låter bra. Så någonting, nu ska vi se. Jag kan fortfarande inte köpa någonting här. Utan de två, men de vill jag inte ha just nu. What is happening? Okej. Okay. Grattis, du har fått hit en kommendör. Din allierade flotta har utrymme för fler skepp. Här finns det plats för fler skepp. Kan jag hämta sådana skepp här då kanske? Ska se om man kan snacka med dem här lite. Kan ni låna min flotta ett av era skepp? Tack så mycket. Jag behövde det skeppet. Okej. Okay. Nu borde man... just det. Nu blir det här grönt här som är vänner med mig. Så blir det coolt ju. Jag tycker inte om den gröna färgen så det är jättemycket, men... Det får duga. Okej, här är någon som jag inte ens träffat förut. Jag är allierad med dem här, men jag har inte ens träffat dem, det är bra. Hej på er, tack för att ni hämtar mig. Eller inte hämtar mig, men tar emot mig. Men det är väl samma sak antar jag. Jag vet inte. Okej, nu ska vi se. Nu skulle jag vilja ha ett koloniotrolig park som finns här hemma. På hemplaneten vet jag att de säljer det ganska billigt. Hälsningar. Här, nu ska vi se. Ja, men det är ju så himla dyrt. Det är ju så himla dyrt. Hej. Nej, men... har ni något uppdrag åt mig då? Kanske jag kan tjäna lite pengar. Jag vill utforska universum. Jag vill utöka vårt imperium. Inte reagera med främmande raser. Ja, men det har jag redan gjort nu. Ska se här. Okej. Okay. Upprätta en handelsförvandling, höll jag på att säga. Handelsförbindelse. Tror jag. Här borde man kunna göra det. Ska se. Diplomati. Handelsförbindelse. Hopp, då så. Vad händer nu då? När du har upprättat handelsförbindelser kan du automatiskt skicka krydda mellan imperier. Det här partnerskapet banar väg för inköp i systemet. Har du det? Säger du det? Jag har ju redan liksom... Jag har redan liksom handlat här liksom. Eller håller på att handla här. Ändå så vill han att jag ska handla med ett nytt imperium. Det fattar inte jag. Men nu vill de att jag återvänder till mitt hemvärld. Tack för pengarna. Nej! Får jag inga pengar av det här? Skämtar du? Jag gör allt för pengarna. Det är dags att förklara krig mot vårt imperium. Nej, inte nu just nu tycker jag. Utöka vårt imperium. Det är dags. Nej, jag vill inte ha krig just nu. Jag skulle vilja jaga upp artefakter. Tack så mycket. Nu kanske jag skickar iväg mig på något äventyr där. Jag menar. Vad står det? Jaha, jag har redan hittat föremålet. Bra. Hur vet jag inte, men ja. Utforska, jag vill måla planeter, låter kul. Jag accepterar, nu fick jag lite färg här ju. Använd lila terrafärg på planeten. På en valfri planet, får jag välja med. Då åker vi till Ragnar.
Det ser ut som att det står Ragnar, men den hette egentligen Regunjaf. Det var lite skillnad där, men kanske någon. Okej. Nu ska det bli röda moln. Det händer inget. Eller? Blev det rött? Åh, det blev rött. Så himla snyggt. Skulle kunna ha lite så här röd terräng med kanske. Åh, snyggt ju. Och lite, åh vänta nu fick jag någonting. Terrakrater, terrakullar. Nice. Lite blått ha med, men det finns redan kanske. Där. Ännu blåare hav. Det blev inte blåare hav, men close enough. Okej, okay. Då ska vi se. Jag åker härifrån nu, för jag vill inte vara här längre. Jag har redan använt terrängfärger här. Vill ni? Åh, till valfritt planet. Jag har redan gjort det ju. Testa väl igen då. Jag testar väl igen. Åh, vänta. Jag skulle använda lila färg. Okej. Okay. Inte röd. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Så, nu återvänd till en hemplanet. Det gör jag med nöje. För jag känner mig så stolt nu. Hur kommer det sig att mina allierade har exakt likadant skepp som mig? När jag lånar ett skepp från dem. Och då är jag som byggde skeppen. Inception. Det är okej. Okay. Så. Nu fick jag väl 10 000 tror jag. Ja, jag vet inte. Antar det. Ja, vad finns det nu att göra då? Utöka vårt imperium. Jag skulle vilja sälja artefakter. Så. Nu ska vi se. Ännu mer uppdrag. Sälj ett sällsynt föremål. Då säljer vi det hit. För de här, de vill ha artefakter, det säger jag på dem. Okej, okay. Handel. Åh, nu är de med den ju. Coolt. Vetenskapsbok. Vill ni... Jordna vill jag inte sälja och inte vetenskapsböcker heller. För de har jag liksom flera av, så de är värda att samla på. Enögde klippus staty. Det uråldriga rullar. Jag tror jag... Den säljer vi, för jag vill inte ha den längre. Så. Så. Hur mycket jag får för det här? 5 000. Nej, vad gör jag nu? Nej, jag kan inte radera uppdraget. Avbryt, tack. Fail. Så. Nu finns det väl inget mer förutom att attackera. Krig. Trevligt att få nya allierade, det behöver vi inte göra nu. Nej. Ah, ja, det var mitt lilla äventyr i hemvärlden, höll jag på att säga. Men det var ju så. Har jag då? Nej, inte har jag kanske inte. Nej, men nu gör vi så här. Nu startar vi handling här med, tror jag. Hur många handelsvägar kan man ha samtidigt? Jag glömde bort det, alltså. Jag tror det är typ 5 eller någonting. Och inte uppdrag. Oj, Kan göra uppdrag med i och för sig. Där. Jag tar hand om dem. Jag skulle vilja upprätta handelsförbindelser med er. Där. Så. Nu har jag handelsförbindelser med nästan varenda planet här i solsystemet. Kanske inte riktigt varenda, men nästan. Den här orange här. Tänk om jag får liksom alla planeter i deras system som blir kotade av att... Jaja. Det är bara en ung mans dröm, förstår ni. Men ändå. Så. Nu har jag handelsförbindelse med typ varenda människa här. Ska jag köpa den? Ja, det är nästa värt alltså. Jag vill ju också köpa den här. Nej. Nej, jag ska nog göra så här. Jag väntar med det här lite. Tror inte man kan kolla här. Tänkte kolla om det fanns lite så här, vad heter det? Artefakter och sådana grejer. Lag. Så. Nu blev Hampus glad. Och shit, vad mycket roliga färger det var här. Här är det nästan värt att skapa en koloni eftersom det är så udda färger. Ja, men jag har inget kolonipack så det är kört i alla fall. Men jag har förstör alla försvarsdom på planeten Gladi. Gladi, där ligger Gladi. Men, där är ju mina vänner. Jag vill inte döda dem. Det är vad jag tycker om ditt uppdrag.
Det är vad jag tycker om ditt uppdrag. Jag vill ligga i dörren. Jag vill ligga i dörren också med min vän. Inkommande samtal från Goplet. Där borta. Nej. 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 Du skämtar. Spår har slutat att fungera. Den här lilla delen blev ju ganska kort antar jag. Nej, det blev inte alls, den blev ett lagom. Okej, vad som hände var att spår kraschade. Det betyder att ingenting sparades av det jag gjorde nu. Men jag ska försöka och se om jag kan återställa det ungefär som det var. Jag tror det sparas någon temporär fil också, så jag vet inte. Men ja, det blev en del av det här i alla fall och det är ju huvudsaken. men tack för att ni tittade i alla fall. Ja, nu är allting svart här, men ja. Vi syns i nästa del. Så hej då.